3309 eller 4210. Agron-användarformen G, stort G där, är lika med. Litet P, ja, litet P och litet V. Där G står för jämförpriset i kronor per kilogram. P för priset i kronor och V för vikten i kilogram. Okej? Okay? Så ska vi titta på A. En ostbit kostar 76 kilopriset. Nej, priset bara. Så priset. P. 76,45 kronor. Och väger 0,55 kilogram. Och det här är som lite komplicerat nu, så jag ska inte använda utan min räknare. Jag ska räkna den här med min räknare. Så vilket jämförpris har osten? Så I är lika med 76,45 kronor. Det är därav med 0,55 kilogram. Så vi ska räkna kilopris egentligen. Så 76,45 dividerat med 0,55. Sorry, 139 kronor per kilogram. Titta på B. Agron köper en ost som väger 712 gram. Så V är lika med 712 gram eller 0,712 kilogram. Vi pratar om kilogram ju. Vad får han betala? Då har vi J är lika med P. Vi delar med V. J är 139. Och P är, det vet vi inte, det är den som vi räknar. V är 0,712. Så om vi multiplicerar båda led med 712. Med 712, 0, oj, låt. Det kanske kan göra på andra håll, andra sidan. 0,712. Vi multiplicerar. Så att den här blir 1. Så är det t, litet t. Så 139 multiplicerar med 0,712. 98,968 kronor. Om ni köper den i en affär så blir det 99 kronor. Så. Hoppas att ni förstår den här delen. Därför är det kilo vi pratar om. Så jag måste omvandla gram till kilo. Genom att dividera det med 1000. Därför att ett kilo är lika med 1000 gram.